Hej och välkommen till Sportfiskepodden. Idag tänkte vi prata om dialekter och vi ska inrikta oss på sveamål. Hej, jag heter Kristoffer Nilsson och jag kommer från Mariefred. Hej, jag heter Leon och jag kommer från Järna. Hej, jag heter Tim och jag kommer från Åkerstyrkebruk. Hej, jag heter Simon, jag kommer från Stockholm. Hej, jag heter Max, kommer från Tumba. Hej, jag heter Selma, jag kommer från Stockholm. Kristoffer, vad tycker du om vår dialekt? Ja, om vi tar till exempel stockholmskan så tycker jag den låter väldigt snobbig. Eller vad tycker du, Max? Ja, jag tycker stockholmska låter jobbigt. Selma, vad vet du om vår dialekt? Jag vet att i till exempel dras ut väldigt mycket ofta och överdrivs som i Wien eller Lidingö. Och så vet jag att ö också ofta uttalas som u. Som dörren istället för dörren. Stoffe, har du någonting att tillägga? Ja, det är oftast vanligt att man drar ihop två ord. Till exempel som eller hur blir eller hur och får de blir får de. Tim, har du något att tillägga? Jag vet ofta att te ofta försvinner i slutet av ord. Till exempel huset blir ofta huset. Och taket blir take. Leon, har du någonting att tillägga? Ja, det är att ofta gärna kan bli e när man uttalar. Som säkert blir ofta säkert. Kristoffer, vet du några särskilda ord? Om man till exempel säger att man är 16 år så säger man istället jag är 16 bast. Okej, Simon då? Man säger oftast alltid istället för alltid. Eller e istället för r. Leon då? Vajsing, när det kanske är någonting som är fel eller konstigt. Som inte, någonting som inte borde vara så helt enkelt. Kristoffer, kan du några fler ord? Istället för korvkiosk så brukar man säga kormoj. Själv då, Tim? Ja, istället för skor så brukar man säga båtar eller pjux. Selma, vet du om några kändisar från Stockholm? Det vet du, Kissy och serien Solsidan. Leon, kommer du på några kändisar? Jo, två kan jag komma ihåg. Och det är Carola och Björn Borg. Simon, vet du några kändisar? Olof Palme och Markoolio. Du då, Tim? Stina Wengler och Niklas Bauer. Kristoffer då? Kungafamiljen och Sara Larsson. Kan dialekterna variera sig från ställe till ställe, Kristoffer? Ja, kan det. Om du tar till exempel från typ innerstan så pratar man på ett sätt. Och ute i Stockholmsförorterna så pratar man på ett annat sätt. Det är till exempel mycket mer slang ute i Stockholmsförorterna. Simon då, vet du några olika varianter? I Stockholm låter det bara gnälligt och i Nyköping pratar de hel rikssvenska. Leon, vet du hur långt sveamålet sträcker sig? Sveamål sträcker sig till uppländskan och där ansluter sig närmast målen i Gästrikland och södra Hälsingland. I sydöstra delen av Dalarna samt östra Västmanland och norra och östra Södermanland. Nu som sista punkt ska jag fråga Mattias, vad tycker du om vår dialekt? Jag har lite svårt som dansker vid att kunna höra forskel på svenska dialekter, men jag vill säga att det är alligevel markant forskel på hvis vi tar skånsk dialekt och stockholmsk dialekt, där kan jag gott höra forskel. Det är bara det lyder sjovt det hela. Bra,